Vi ska fortsätta närma oss julen i Nyhetsmorgon tillsammans med två bröder. Ja, Sverker och André Högbom som skapar magisk pepparkaksbyggen. Ja, det är en egen klass helt enkelt. Ja, med åren så har deras byggen utvecklats till ett avancerat projekt. Det handlar om ritningar, det handlar om programmering och faktiskt ingenjörskonst på hög nivå. Ja, och nu säger god morgon till Sverker. Är du med oss? Jajamän, hej. Hej, vi har ju fantastiska bilder på era mästerverk. Hur kommer det här sig? Ja, vi har bakat pepparkakor sedan vi var små och aldrig egentligen slutat. Nej, och vad är det ni gillar så mycket? Nej, men det är det här, det är lite kreativt. Det är ett kortvarigt projekt och man får umgås och dricka glögg. Det är liksom ett traditionsenligt julpyssel. Som går väldigt långt kan man säga. Ja, det har blivit värre och värre liksom. Om du tar det här från ax till limpa eller rätt sagt från deg till konstverk, hur går ni tillväga? Ja, vi börjar väl med någon liten skiss. Eller en idé. Har vi något vi vill testa? I år var det att testa bygga mot en spegel för att få det att se ut och sväva. Och då gör vi en liten skiss och sen ja, bygger vi. Okej, okay. Det låter ju jätteenkelt. Ser inte lika enkelt ut när man ser bildbevisen. Nej, men det är härligt att ni verkar ta det enkelt eller i alla fall får det att se enkelt ut. Men hur lång tid tar det? Alltså, vi räknar ju inte timmar så vi vet inte riktigt hur många timmar det tar utan det, både jag och brorsan vi jobbar ju ganska mycket har jobbat mer än 100% sista månaderna så att det blir ju lite när namnan faller på det blir någon kväll och någon helgdag och sådär och vi har ju som inga krav på oss själva utan vi bygger tills det är klart och det måste vara klart innan jul så det är tur vi har en deadline. Du, ett tips bara till oss andra som jobbar med fyrkantiga hus och ändå har problem med det. Själva ihoplimmandet, ihopsättningen, vad har du för grundregel där? Ska du äta huset, limma med någonting ätbart. Ska du inte äta huset som har stått framme i en månad, ja men limma med något annat. Vad gör ni? Det är lite olika. Få fast det på spegeln med socker visade sig var väldigt svårt. Så där fick vi köra en liten nödlösning. Ja, det låter helt okej. Okay. Fantastiska konstverk. Tusen tack för att du tog dig tid mitt i byggandet. Ja, men tack själva. Mm. Hälsa brorsan också och lycka till framöver. Det ska jag göra. God jul på er. God jul. Hej.